Jag heter Andreas Jansson, jag är Sverigechef på Target Everyone. Jag är här idag för att Torkel Johannesen, vår vd, är på en annan plats och presenterar. Så ni får stå ut med mig. Fördelen med det är väl faktiskt att jag pratar svenska och han pratar ju norska. Så det kanske blir lite lättare att förstå mig. Är det någon som känner till Target Everyone? Några, titta. Det är till och med så att ni har aktier i Target Everyone. Nej, okej. Okay. Jaha, okej. Okay, okay. Jag ska berätta lite kort om vilka vi är. Vi är ett MarTech-företag. Och för er som inte känner till MarTech-uttrycket så är det Marketing Technology. Det vi gör är att vi hjälper våra kunder att kommunicera med sina kunder via sms och e-post. Och vi gör det också nu så att när man gör ett utskick så är det viktigt att det vi faktiskt skickar ut är relevant. Jag kan tänka mig att många av er har säkert fått ett e-postmeddelande eller ett sms till sin mobiltelefon idag som ni bara har slängt. Som ni inte ens har läst. Ja, och det försöker vi att undvika. Hela vår plattform är en software as a service, alltså cloudbaserad mjukvara. Vi vänder oss till enterprise-kunder och till små och medelstora. Vi har idag vårt huvudkontor i Oslo. Jag sitter här i Stockholm. Vi har även kontor i USA och i Holland. I bolaget idag är vi 12 stycken anställda. Jag kommer gå in lite mer på det lite längre fram. Och vi är listade på First North här i Stockholm och Mercur Market i Oslo. Idag har vi 2 stycken plattformar i vår produktportfölj. Den ena, Target Everyone, som är vår enklare plattform kan man säga. Där det är en renodlad sms- och e-postkanal. Den jobbar vi idag även med att tänk när ni får en påminnelse till bilprovning eller tänk att ni får en påminnelse till en frisör som inte jag går så ofta till. Det är också någonting som ligger i Target Everyone-plattformen. SMS är så många olika delar än bara liksom en kommunikation. Det nya som vi har lanserat, det är ju Spectrum One. Och det som skiljer sig från Target Everyone då, det är att i Spectrum One så har vi en helt annan möjlighet att kunna göra segmentering, urval i plattformen. På den befintliga kunddatabasen som finns hos kunderna. Och vi har även befolkningsdata. Det gör att när man gör ett utskick till sina mottagare så är det ett relevant utskick man gör. Självklart så kan vi också mäta och se vilka som faktiskt öppnar, vilka som utnyttjar erbjudandet. För att ni ska få lite mer förståelse för våran produkt så tänkte jag beskriva den lite grann. Den första delen, analysen. I plattformen så kan man alltså gå in och titta. Tänk att vi ska öppna en butik. Vi ska öppna en butik i Enköping, säger vi. Och vi vet inte alls hur det ser ut med befolkningen. Hur många som bor där eller vilka som rör sig. Då kan man gå in och titta i vår plattform på befolkningsdata. Och se faktiskt att okej, vi kanske inte ska öppna den här butiken i Enköping. Utan vi kanske faktiskt ska öppna den i Västerås där vi har ett mycket större upptagningsområde. Det gör att innan vi gör den här investeringen att öppna så kan vi faktiskt se att det är ett rätt beslut. På samma sätt när man gör ett utskick kan vi i plattformen plocka fram vart vi vill skicka och faktiskt skicka ut till dem som vi vill nå. Jag tänker framförallt att om vi har här idag på Grev Turegatan skulle ha en butik och så ska vi sälja herrkalsonger. Vi har jättemycket herrkalsonger inne på lager som vi vill bli av med. Varför ska jag då skicka till en kvinna som är boende i Luleå när det är här i Stockholm som vill få ut? De bitarna är ganska viktiga. Kunddelen. Alla företag idag har ju en enorm mängd av egen kunddata. Det är i form av köphistorik, det är i form av sms-nummer, alla de bitarna. Då kan man gå in och titta faktiskt på köphistoriken och se vilka kunder som man faktiskt vill nå ut till. Det kanske är så att jag vill bara göra ett utskick till de som faktiskt har handlat hos mig för mellan 1000 och 1500 kronor. De som har handlat för under 1000 kronor, de vill jag inte nå just nu. Det kanske är ett annat utskick till dem. I Spectrum One-plattformen, utöver de här 2 delarna så har vi även möjlighet att göra utskicken i samma plattform. Det är unikt. Idag finns det mängder av system på marknaden. Man kan göra en del segmenteringar, man kan göra en del analyser. Men man har inte allt samlat i samma system. Det har vi.
Varför byggde vi Spektrumban? Det första delen som jag var inne lite på innan, det är just det här att det finns mängder av system idag. Men att man har inte ett system för att få en bra överskådlig bild. Det är jätteviktigt. I företagen så sitter det personer på olika avdelningar, sitter med olika kunskaper om sin data, men man har inte ett ställe där man kan titta på det. Big data. Ja, det är någonting som alla hör talas om. Datan idag, den ökar enormt mycket. Och alla marknadsförare och beslutsfattare, de vill ju när de gör ett utskick eller vill kommunicera så vill de ha ett bra underlag för att se vad man faktiskt skickar ut. Och sen också såg vi då när vi byggde Spectrum One att det fanns inte system som faktiskt har möjligheten till kommunikation i plattformen också. Så det är unikt. Så man har alla tre delarna i hela systemet. Martech-marknaden, ja, den växer ju enormt. I år så är den estimerad till 125 miljarder dollar. Det är ganska mycket pengar. Och den ökar hela tiden. Och det är av de här tre delarna. Första delen, kundresan. Ni vet ju själva idag när ni handlar att det är fler och fler som vill erbjuda er SMS-kvitton eller digitala kvitton. Så allting ska samlas in och det är också för att man ska få historiken på när ni gör köpen. Sen är det också Facebook och de andra som har egna kanaler som de försöker. Och det är också för att de ska få en större vetskap om er som personer, vad ni faktiskt gör på nätet. Det är också en del. Och tredje delen är ju big data. Datan ökar ju lavinartat, det är hur mycket som helst som kommer in. Vad har vi för strategi då? Som jag sa, vi har ju då Spectrum One och Target Everyone-plattformen. Spectrum One-plattformen, den har vi då sagt att vi kommer att sikta på Enterprise-delen. Vi jobbar idag aktivt med att gå på de större företagen för att bearbeta och komma in med den. Vi jobbar med direktförsäljning via oss som är anställda på bolaget och vi jobbar även med partners som säljer åt oss. Vi har i Norge ett stort samarbete med en stor teleoperatör, som ni säkert känner till, som faktiskt säljer våra produkter åt oss. Planen i år är att vi ska växa i Norge och i Sverige. Target Everyone-plattformen, det är ingen plattform som vi har tänkt att stänga ner. Den kommer vi fortfarande ha kvar. Och det kommer vi vända sig till lite mindre företagen. Precis som jag sa innan här, att när man får en påminnelse sms från bilprovning eller frisören eller läkartiden eller tandläkartiden. Det är ett perfekt verktyg för den typen av kommunikation. Jag sa att vi satsar hårt med försäljningen själva. Och det ser vi också här. I år har vi då signat 7 stycken Spectrum One-kunder. Under kvartalet. Vi hade ett mål på 10, vi nådde inte riktigt det. Och vi ser också att de brandsen som vi jobbar med här, det är faktiskt några brands som jag säkert tror att alla ni flesta känner till. Vi ser att vår aktivitet på försäljningen har gått upp. Vi har fler möten, vi skickar ut fler offerter, fler erbjudanden. Och ju mer aktivitet man har, desto fler avslut blir det. Av de här brandsen som vi har fått in så är vi också väldigt stolta att det är också därför vi presenterar dem. Det är liksom fina brands. Torkel då som skulle vara här och presentera istället för mig. Han började 1 september förra året. Och det han har gjort sedan han började det är att han kom in med stora kniven och har kapat kostnader. Så att det vi har gjort är att vi har tagit bort 6 stycken heltidsanställda. En har slutat i januari, 3 stycken i mars, en nu i maj och sen har vi en till i juni. Hela plattformen Target Everyone och hela den utvecklingsavdelning som vi hade i bolaget, den har vi outsourcat nu. Det har gjort att vi har gått ner i en kostnadsbesparing på 8 miljoner per år. Och sen har vi också avslutat en del leverantörer och partners som inte har varit någonting som har gett oss en värdeökning. Hur tänker vi framåt?
Som jag sa tidigare så är det Sverige och Norge som ligger i huvudfokus nu för 19-20. Där satsar vi jättehårt. Vi är representerade i Norge idag. Vi har lite fler kunder i Norge än vad vi har i Sverige. Men vi ser också att det finns en större potential på den svenska marknaden. Vi kommer att fortsätta att växa inom EU och även i USA. Där vi har representanter idag redan som jobbar åt oss. Och den här Target Everyone-plattformen då, den som är lite mindre, den kommer vi fortsätta expandera genom vår online-kanal. Där kan man alltså gå in på hemsidan, registrera sig, skapa ett konto och börja använda vår plattform för utskick. Då får du tillgång till SMS:en och sen även vårt API. Jag måste ju ta med några delar också av vår styrelse och faktiskt en bild på Torkel också så ni får se hur han ser ut. Men varför jag har med den här bilden, det är för att visa att de som är i bolaget och faktiskt sitter i ledningsgruppen är väldigt dedikerade mot Target Everyone. Och vi ser också att de har investerat en hel del pengar. Överst, aktier heter det. Överst upp har vi Fredrik Forsman som är vår styrelseordförande. Efter så kommer Torkel Johansen som är vår CEO. Här har vi Michael som är vår CEO. Det är han som är ansvarig för vår Spectrum One och vår produktutveckling. Längst ner har vi Steven. Det är faktiskt han som bygger Spectrum One. De är väldigt delaktiga i bolaget. Vi gör nu en ny emission och jag ska citera vår ekonomichef som sa att du behöver inte säga så mycket om det här annat, det är ett väldigt bra erbjudande. Så det är det jag säger nu. Sen ser vi också att i den här marknaden som vi jobbar inom, att den är ju växer enormt. Och värderingen ökar hela tiden. Och det är att vi som ligger i den här marknaden och jobbar, vi tycker själva att vi är väldigt, väldigt bra placerade. Med de här produkterna nu som vi har så kommer vi nå in och vi är helt rätt, tycker vi själva. Bara för att berätta lite om Spectrum One-plattformen igen, så att ni får en liten bild av det. När man kommer som en kund, förhoppningsvis kommer man till mig och så säger man att man vill ha en intresserad av Spectrum One. Då kan jag visa den och säga till er att okej, ni tar eran kunddata som ni har. Jag kan under mötet som jag har den här kunden ladda in all kunddata i Spectrum One-plattformen. Det gör jag under tiden vi har mötet. När man har gjort det, då får kunden alltså access till att kunna göra den här segmenteringen och det här urvalet som jag pratade om tidigare. För att sen kunna kommunicera ut till sina kunder. Vill man då som kund även kunna få access till befolkningsdatan, då kan vi addera den på plattformen till kunden. Så det är ett val man har som kund om man vill eller om man inte vill. Är ni med på den? Inga frågor, så allting måste vara helt solklart. Ja, kanske faktiskt. Det här är faktiskt min sista bild som jag har. Jag har lite tid kvar. Jag ska beskriva lite om den här. Varför ska man då investera i Target Everyone? Där vi är idag så har vi nog aldrig varit mera redo än vad vi är. Sen Torkel har kommit in, vår VD. Han har tagit ner och tagit bort våra kostnader. Slimmat hela vår organisation. Haft stor effekt. Vi ser att vår försäljning ökar. Vi ser att aktiviteten ökar, vilket också kommer att ge resultat. Produkterna som vi har är redo. De är klara. De kan vi leverera idag. Så är det någon mot all förmodan som faktiskt vill köpa Spectrum One av mig idag så får ni jättegärna komma till mig. Och marknaden som vi jobbar i, den är helt fantastisk. Det händer saker hela tiden. Det är full fart och det är väldigt, väldigt hög fokus på just det här med digital marknadsföring. Jag kan inte berätta så mycket om våra siffror från förra året, för rapporten släpps imorgon. Så det får jag inte berätta så mycket om. Så jag vill inte ha några frågor om det heller, faktiskt. Har ni några frågor till mig? Hoppar jag upp och nu är du... Jag är klar. Har vi någon publikfråga till att börja med? Ja, Rutger. Vem är det som har en stor del av marknaden idag?
om jag upprepar för telefonkonferensen. Ah, okay. Alltså, du tänkte på mina konkurrenter, vilka det som säljer? Ja, nej, vi har mängder av konkurrenter. Några av dem är till exempel Apsis. Vi möter också e-handelsplattformarna, Voyado till exempel. De säljer fortfarande. Det var helt rätt. Vi säljer väldigt lite i dagsläget. Och det har ju också varit att nu har vi verkligen lagt fokus på just den försäljningsbiten. Så vi kommer nog att se en kraftig ökning på det. Publikfråga. Berätta lite om intäktsmodellen. Ja, vi tar Spectrum One då. För Target Everyone, den tar vi inte nu. Men Spectrum One, det är en licenskostnad. Så då köper man plattformen och det är ett ettårsavtal. Så man betalar då en licens, fast kostnad till oss. Sen tillkommer det då sms och e-post om man skickar ut. Vill man också då ha access till det här med befolkningsdatan, då tillkommer den också. Så grunden är en licenskostnad och sen är det konsumtion på det. Självklart är vi glada att få in kunder som skickar massor med sms. Det är vi. Du sa lite snabbt här att ni har lagt ut, ni har outsourcat den gamla plattformen. Utvecklingsavdelningen som vi hade, de har vi outsourcat. Ja, just det. Jag har förstått det som att det var till er tidigare vd och grundare, Björn. Korrekt. Och berätta lite om det. Det är ju en ganska ovanlig lösning, minst sagt. Ja, vad får jag berätta om det? Jo, men det är helt korrekt. Björn har tagit över den, så han har outsourcat den. Så han är en partner till oss idag som säljer faktiskt plattformen åt oss. Och han har då också tagit med sig hela utvecklingsteamet för den plattformen. De som utvecklar Spectrum One är ett annat team. Mm. Men det är tydligt att ni har haft en hel del problem och de har tillkommit under tidigare vd och nu tar han över driften av den befintliga plattformen. För- och nackdelar med den lösningen? Att han tar över eller med plattformen? Vad du vill. Plattformen, den tidigare plattformen, är oerhört stabil. Det har inga som helst konstigheter med det. Att det blir så att han har tagit över den, ja. Det kan alltid vara tråkigt tycker jag, men vi har full fokus nu på att sälja vidare med Spectrum One och det är där vi har lagt allt krut. Vi har haft enorma utvecklingskostnader för den förra året, men det är också nu vi börjar se effekterna av den. Du hade någon schematisk bild där på tänkt målgrupp för Spectrum One, men det kändes som att det blir väldigt stora kunder och väldigt stora konton. Och jag antar att införsäljningsprocessen blir helt annorlunda jämfört med de här små frisörerna, om vi kallar det för det. Ja. När du säger att ni har signat 7 avtal, hur ser de ut i snitt ungefär? Är det den här storbolagsnivån eller är det lite mer pilotprojekt? Ja, det är de här storbolagsnivån. Vi såg ju det, ett av dem var ju bland annat Agria Försäkring till exempel. Och det är helt korrekt, det är ju större kunder som vi jobbar på, vilket gör att säljprocesserna blir längre än vi faktiskt hade trott. Så är det ju. Men, och vad säger ni till sådana stora kunder när de förstår att ni har ju stora ekonomiska problem? Vill de, liksom, vågar de liksom satsa på er produkt även fast... Ja, faktum är att det är ingen som har sagt nej ännu. Såklart, nej. Några har inte, men alltså, det hoppas vi och tror vi, ja. Verkligen. Och jag tror också med det vi har berättat nu, eller det jag har sagt nu om att det vi har städat och vi faktiskt är ordning där vi är nu, tror jag faktiskt kommer göra att det är bara framåt. Okay. Kan du berätta lite om vad är det för typ av information som kunderna skickar till er och ni skickar tillbaka till dem sen och sådär, och hur... Jag antar att GDPR och sådana här frågor är en ganska stor sak. Absolut. GDPR är någonting som vi jobbar med varje dag. Vi har ju mobiltelefonnummer, vi har ju e-postadresser på allihopa. Allting finns i systemet. Systemet hanterar GDPR. Det är som form av att har jag skickat ett sms till en lojalitetsklubb eller någonting sånt, då skickar jag ju in, då kallas det för opta-in. Och när jag har gjort det sen och så vill inte... Förlåt, jag... Men du som tänkt kund? Jag som tänkt kund, ja, precis. Mm. Exakt. Om jag då sen inte vill ha de här sms'en, då avregistrerar jag mig. Då optar jag ut. Då hanterar systemet det så att då får man inget mera utskick. Det ligger kvar data i systemet tills dess att kunden faktiskt fysiskt tar bort det själv. Har vi någon publikfråga? Finns det någon tvekan om var rättigheterna till systemet ligger? Nej, det gör det inte. Nej. Ja. Det är bra. Rättigheterna i systemet ligger hos er. Och kan du säga någonting om Spectrum One? Nu har ni inte presenterat Q1-rapporten ännu, men är det, kommer imorgon. Är det en märkbar del av omsättningen som ni räknar med för 2019 som kommer komma från Spectrum One? Ja, det är en märkbar del, absolut. Ja, okay. Och sen så har ni tagit bort väldigt mycket folk. Ni stängde ner något dotterbolag i Indien med 20 anställda.
Inte stängt ner, utan det är det som du har då outsourcat till Björn. Okej, okej. Men så att de människorna jobbar ändå för bolaget fast indirekt? Exakt. Ja. Och är det tungt för er att ha så mycket som 4 kontor i det skede ni är i? Nej, det tycker vi inte att det är. De kontoren ska vi också berätta att det är ju liksom inte kontor där det sitter 40 personer på varje ställe, utan vi är som sagt bara 12 stycken i bolaget. Ja. Så att det tycker jag inte. Mm. Någon publikfråga? Alltså jag... Berätta om, jag ska bara upprepa för webben. Berätta om Telenor-avtalet som, om jag förstått saken, återförsäljer er lösning till småföretag framförallt. Helt korrekt. De är alltså en partner åt oss. Så i Norge så är de en återförsäljare. De säljer våran lösning aktivt till sina kunder. Ja. Så det är det så det ser ut. Vi har inte något, det är ett Norge-avtal, så det är inte ett nordiskt avtal vi har. Men kan du berätta mer om hur det har gått? Det är gamla plattformen, föreställer jag mig. Är det ett bra avtal? Det är ett bra avtal om man tittar på, men det som har hänt är den gamla plattformen korrekt. De har även nu slussats in för att kunna sälja Spectrum One-plattformen. Frågan på hur det har gått. Ja, det ser vi ju själva att det inte har gått toppen än så länge med tanke på att försäljningen inte har varit på topp. Men återigen då, vi ser att aktiviteten ökar, antalet möten ökar, och vilket gör att det kommer resultera i försäljning. Och det är en sak att ha till exempel Telenor som återförsäljare till någon frisörsalong, om vi säger så. Men när ni ställer, säljer till storföretag, det blir kanske andra modeller. Tror ni att ni på sikt kommer jobba med partners även där, eller blir det mycket direktförsäljning? Vi ser nog faktiskt en kombination. Du är väldigt mycket inne på frisör. Jag vet inte, det är min frisyr. Nej, det var du som sa det. Och det, är det är det klassiska småföretaget. Alla förstår att det är småföretag. Det är okej. Nej, men vi tror att det kommer vara en kombination faktiskt av både direktförsäljning och partners. Nu jobbar vi väldigt aktivt med direktförsäljning. Att vara ute faktiskt själva och sälja produkten. Men det kommer såklart vi in på en kombination. Vi har en del samarbeten också med en del reklambyråer också. Där vi också ser som ett nytt segment faktiskt. Det gör vi. Om jag ska tolka frågan så handlar det om hur mycket, hur fördelar sig de här kostnadsbesparingarna? Är det något man flyttar från fast till rörligt eller tvärtom? Eller? Utveckla det lite grann. Som jag sa innan så har vi tagit bort en kostnad på 8 miljoner på den delen som vi gör. Target Everyone-plattformen är det som de utvecklar. Vilket innebär att vill vi ha någon form av nyutveckling eller någon ändring eller någonting i den plattformen, då kostar det oss pengar. Men det kommer vi inte vilja ha, för vi har ju Spectrum One-plattformen. Support och allting sånt ingår i det samarbetet vi har redan, så det är ingenting. Men det verkar, ni är ändå ett ganska litet bolag. 8 miljoner är en enorm kostnadssänkning, och utgångsläget var ju att hur har ni lyckats med den här stora kostnadssänkningen bara genom att outsourca? Till dessutom samma person som drev verksamheten innan, men det kan inte vara några nya... Nej, vi har inte bara den delen, som jag sa, vi har också tagit bort 6 stycken heltidsanställda som också har gjort en kostnadsreducering. Så det är de två stora delarna vi har gjort. Sen har vi fortfarande stora kostnader, utvecklingskostnader på Spectrum One som vi fortfarande tar med tanke på att vi inte har sålt i den takten vi vill, vilket är att vi inte har fått intäkter i den takten vi vill. Så att det är den. Har vi en sista publikfråga här borta? Berätta om den pågående nyemissionen. Den frågan som jag inte ville ha, för att jag inte... Ja, men du kan väl bara dra där har vi de den. Grova dragen. Ja, och det är den vi går ut med nu i maj. Är det? Och det står ju då 43,4 miljoner kronor. Och priset är 0,4. Jag tror att det är där vi står idag faktiskt också, om jag inte minns helt fel. Och det är perioden då 24 maj till 10 juni. Och de här garantierna, kan du berätta någonting om vad det är för typ av garantier och vad ni för rådgivare som hjälper er med det här? Det är en fråga som jag faktiskt inte kan svara på. Nej, okej. Då får ni kolla upp det själva. Ja. Ytterligare fråga. Jag kommer tillbaka till det här med hur ni ska sälja till de här storbolagen. Är det verkligen så att de inte... För att,
förlåt, jag backar ett steg. Hur, om en kund väljer Spectrum One, hur sticky, hur lojala förväntar ni er att de kommer vara? Hur svårt är det för en kund att byta efter ett halvår eller någonting sånt där? Alltså, för det första så tecknar man ett avtal på ett år, så det blir ganska svårt. Men det som är utmaningen idag i all försäljning, vilken typ av produkt man än håller på med, det är just för att få komma in, att de ska byta ut en redan befintlig sak. Det är ju så att Spectrum One är unik med den segmenteringsmodell vi har, där vi även kan ha alltså kunddatan och sen även addera på befolkningsdatan. Det är inte många spelare som gör det idag. Där är vi unika, och det är det som blir vår införsäljning. Det tror vi kommer göra att man vill faktiskt byta till oss. Och som jag nämnde innan också, att i samma plattform så kan man göra utskicken, vilket innebär att all statistik, all uppföljning på vilka som faktiskt läser, och det har man även i samma. Så det blir inte flera olika delar. Men den här typen av stora bolag eller halvstora bolag, om vi tar Agria försäkring till exempel, kommer de ha andra leverantörer, andra lösningar på plats parallellt med er? Alltså det kommer alltid finnas typ Salesforce eller Microsoft Dynamics, rena CRM-system där vi kopplar ihop oss emot. Det kommer det finnas. Det tror jag kommer, jag vet inte exakt vilket dag jag jobbar med faktiskt, men det kommer säkert vara något sånt här också. Men vi ser ju att Spectrum One-plattformen kan hantera så mycket mer. Så vi hoppas ju kunna slussa ut de andra så att vi blir i stort sett ensam. Det är det. Berätta om var befolkningsdatan kommer ifrån och hur ni hanterar den. Vi har ju ett samarbete idag med bland annat Bisnode. Så där får vi datan ifrån dem. Varje natt tankas det in med ny data. Det är ju lite annorlunda med datan gällande i Norge och i Sverige. I Norge har man ett mobilnummer i Norge. Då får vi fram en helt annan data än vad vi får i Sverige. Vi i Sverige är lite mer försiktiga. Däremot så är vi mycket mer öppna med vårt personnummer överallt. Vi säger det i kassaköer och vad vi än är. Det gör man inte i Norge. Men där har vi ett samarbete med Bisnode bland annat som tankar in data till oss och som lastar in i vårt system. Och då säljer vi sedan den datan till våra kunder. Du sa inte vad ni gör med datan. Den samlas i vårt system och så ligger den där och lagras. Och det gör vi för att vi ska kunna erbjuda våra kunder så de kan se hur det ser ut på marknaden. Då finns det en koppling mellan mobiltelefonnummer exempelvis och var vederbörande bor. Korrekt. Ja. Någon till publikfråga? Men då kör jag en avslutande fråga. Vad har ni för konkreta mål i någon slags närtid här som du kan berätta om? Vi gick ut i förra året och så sa vi att vad vi hade tänkt att vi skulle sälja för det här året. Vi lämnade en rapport på det och det är fortfarande det vi siktar på. Och där är ju försäljningen, och det är Spectrum One bara som vi siktar på. Och då gick vi ut och sa att vi skulle ha en intäkt på 60 miljoner på den. Men sen dess har det hänt jättemycket och ganska mycket dåliga saker har hänt. Så att du menar att den står fast ändå? Ja, vi har inte gjort någon ändring på den ännu. Nej. Se vad som händer imorgon. Men vi har inte gjort någon ändring på den ännu. Och vi står fast för den. Vi tror ju verkligen på att Spectrum One är liksom framtiden. Och vi märker ju det också med antingen förfrågningar, mötesbokningar, försäljningsprocesserna, hela den delen gör det. Det är det vi fortsätter på. Och om vi skulle som kunder använda oss av Spectrum One, hur kan vi kolla hur bra det här funkar? Är det att bli kund i Agria Försäkring som en... Kan vi se det? Ja, alltså en av våra kunder som vi jobbar med på nordisk basis, det är ju till exempel Nespresso. Där får ni då, om ni har det idag så kanske ni får något sms då med något erbjudande och så. Det är bland annat en del av det vi gör. Är det gamla plattformen eller Spectrum One? Det är den gamla plattformen. Just det, men Spectrum One, om vi skulle se liksom live... Jag tror inte att man som slutkund ser det på det sättet, utan det är mer den kommunikationen du får. Att du märker att okej, nu får jag faktiskt frisyrgelé då eftersom vi är inne på det. Det är ju inte speciellt relevant. Jag behöver inte det heller. Nej. Jag har fastnat lite på det där temat. Så det är det man märker. Ja, okej. Okay. Ja. Bra. Tack så jättemycket. Tack. Andreas. Tack. Tack.